Nej, nu blir jag tåg! Nej! Jag flyger upp! Jag har fan av utgångarna. Jag har inte en kram. Ska du åka in? Nej, nej. Jag menar bara med i slutet. Nej, det var åka in i mitten. Nej, jag tror inte. Vad kul du ser ut! All right! Kul du ser ut! Jag är Sebastian så tycker jag att det är nice. Att du bara är en kul också.